3. Social anslutning och deltagande i samhällsaktiviteter. Personen är del av en gemenskap och deltar i samhällsaktiviteter. Vad gör du på din fritid? Ibland får jag inte Jakobsar och handlar själv. Och ibland så jag ut och går ganska mycket och i biblioteket ibland. Och deltar ibland i Pirsöre kommun på kommunfullmäktige är jag med och lyssnar ibland. På fritiden så brukar jag gå med mina kompisar och bowla, eller så brukar vi få med jobbkompisar på någon resa till Tallinn eller sån här. Jag umgås med mina vänner. Sen går jag på aktiviteter som det vi har. Som på Hildas hus, bowling, innebandy, fotboll. Och jag korresponderar med olika myndigheter i Finland. Och det är det här politiska rättigheterna som jag tycker är viktiga och eftersträvar rättigheter för handikappade och för mig själv.